Ja. Vill du gå till dagis idag? Ja. Men det är ingen dagis idag. Det är helg. Låta det. Nej, ingen dagis idag. Låta det, ja. Nej, ingen dagis idag. Du vill äta det. Va? Du vill äta det. På måndag är det dagis. Mm. Idag är det helg, så då får du leka med mamma och pappa istället. Mamma och pappa Kalle. Där. Där. Va? Alla tittar där. Ska alla sitta där? Där tittar där. Nu sitter ju Zack där. Nej. Jo. Mamma tittar nu. Nej. Nu får Zack sitta där. Ja. Zack har ju redan flyttat en gång. Du satt ju på den här stolen förut. Ja. Där tittar där. Ja. Där tittar där lalla. Mm. Där tittar där lalla. Vad vill hon nu? Tror du bebis är hungrig? Ja. Mhm. Vad vill jag äta morot? Ja. Hon kanske kan få lite gröt. Ja. Lite. Vad vill äta glatt lalla? Vad vill äta morot? Nej. Nej. Du menar morotspuré har hon ju ätit förut, ja. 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 Morotspuré. Vad vill du leka med mamma och pappa idag? Nej, pappa. Va? Får inte pappa vara med och leka? Nej. Nej, va? Varför inte? Pappa litar jag. Pappa litar jag. Han ska vara med och leka. Ja. Ja, vad bra. Pappa litar där. Ska bebis leka också? Ja. Alla litar. Alla leka. Vad ska vi leka för något då? Lite. Jaha. Pappa vill lita med. Ska pappa inte leka? Nej. Nej. Pappa pratar. Nej, pappa ska inte till jobbet idag. Nej. Nej. Pappa stannar inne där. Ja, han ska stanna inne här hemma idag. Pappa stannar inne där. Måndag där det. Precis, på måndag är det dagis. Nej. Ja.